Vad gör vi idag, Alexander? Vi gör CAT8. Jaha. En nätverkskabel. Du fick ju känna på den här. Ja. Vad tyckte du om den? Nu hör jag faktiskt mig själv. Det var ju skönt att höra. Men Max, det gör ju egentligen ingenting. Det viktiga är att vi hörde din röst. Jo, inte jag har inget ljud på, men han har ju ljud på. Kan man pausa på den här? Jag klipper en rak här nu. Klipp en rak. Han har ju ljud, men Max har ljud. Jo, Max har ljud, men inte jag. Ah, okej. Så att allting jag har sagt har eventuellt inte. Okej. Okay. Så, då tar du de vita plupparna som du har där framme. Den är fast då. Så tar du då den räfflade sidan, ska du ha riktad mot dig. Så. Tjusigt. Det, nu halverar vi trådarna. Ja, innan vi gör det så tittar du på den här vita pluppen. Är alla de här trådarna så högt upp som de bara går? Nej. Då är det så här. Kanske klippa lite till. Precis. Nu då? Nu ska du klippa bort. Se till så att det är mycket på typ lika mycket på baksidan som framsidan, så klipper du av det som är på framsidan. Och framsidan är alltså där orange är på vänster sida. Bra. Då är det så att du tar den röda tången. Så trycker du till lite grann, ja. Det är för att just den här metallgrejen som vi ska sätta på nu då ska gå ner mycket smidigare. Ja, precis. Och så har du då den guldiga sidan bakåt. Så. Fan, det är ju naturbegåvning. Ja, det här gick ju bra. Ja, visst gjorde du det. Vill du göra nästa sida också? Det är exakt samma sak, va? Det är exakt samma sak. Så att egentligen så behöver du inte göra det. Nej. Det känns ju som att man har samlat nog med filmmaterial i alla fall. Även bara om en bråkdel av det är går till användning. Yes. Och resten går ju in i som arkivet. Som underhåll. Ja, precis. Ja. Bra. Okej, okay, då har vi gjort nätverkskabeln och CAT8. Mm. Det här är alltså CAT8, vår nätverkskabel. Bra. Mm. Tack för idag. Det här var ett nöje. Nu tycker jag kanske att du ska vara lite mer ärlig framför kameran ändå. Ärlig? Ja. Ja, men det är det jag är. Asså? Ser du inte hur bra det är? Jo, alltså. Men vi kan väl dra ett kort ord här då. Att, kan ju säga något positivt i alla fall. Ja. Det är torsdag idag. Ja. Gör inte det här hemma själv. Nej, precis. För att det är farligt. Ja, det är det. Ja. Nej, men ska vi tackas för oss då? Ja. Det här var en storslagen show för oss här. Mm. Mm. Ha det gött. Ja. Hej då. Mm. Jo, den känns stadig. Den känns stadig. Genuin nästan. Ja, jag förstår. Genuin kabel. Ja. Om det nu finns något sånt. Ja. Här har vi då grundmaterialet här. Ja. Ja. Och så har vi ju skärm på som vi nyttjar på båda sidorna. Annars då? Jo. Det är mycket fint. Jag har lite ont i fingrarna. Mm. Mm. Ska jag dra det här vaselinskämtet sen också? Ja, vi gör det. Nej, inte nu alltså, utan efter kameran. Typ. Ja. Och nätverkskabel används ju då till nätverk. Nätverk, ja. Till exempel då från vägguttaget till en nätverksswitch eller vad man nu har i hemmen. Varför heter den CAT8 just? Det kan Erika faktiskt svara för. Men Erika har ingen mikrofon, Alexander. Det är bara nätverksprotokollet. Ja, precis. Det är nätverksprotokollet som heter, som är nummer 8 här nu då, som vi nu är inne på. Och det är?
Ja, precis. Hastighetsbestämmelser och lite andra grejer då liksom och sådär. Den här digitala eran är inte, jag är inte riktigt bra på det här med sådana där grejer. Nej. Jag fick lära mig igår att CAT står för kategori. Det sa ju du. Det låter ju logiskt. Ja, faktiskt. Det är ju rimligt. Ja. Du sitter nu och pillar bort filament här. Eller kan man kalla det för filament? Det är aluminium. Ja, skärmen kan du, eller ja, aluminiumet. Aluminium. 2 GHz är det på kabeln. Ja. Vad sa du, Alex? Hastighet är 2 GHz på CAT8-kablarna då. Det är bra. Och det är ju en snabbare hastighet än vad det var på tidigare då, alltså typ 25 gigabit per sekund. 25 gigabit per sekund går de i. Upp till 40 ungefär då. Mm. För skärmar. Vad sa du? Den är skärmad. Ja, den är skärmad. Och det är inte CAT 7 va? Nej. Nej, det här, så egentligen så är det här den först. Jag vet att tidigare grejer var ju inte skärmare, typ CAT 5 och sånt här, men... CAT 7 är skärmad, men inte CAT 6. Så var det, ja. Så den här är ju då skärmad likväl som CAT 7 då, men det här är en... CAT 8 är då en snabbare och stabilare och bättre... Ett bättre... Vad fan? Nätverkskabel. Nätverkskabel, tack. Och på den här kabeln gör man samma sak två på båda änden. Helt riktigt. Så vi funderar på att bara göra ena sidan och sen fylla resten av videos med lite andra grejer som vi har filmat tidigare. Mm. Ja. Ja, du tänker så. Som jag mer eller mindre blev påträngt till att göra. Alltså du känner dig nästan lite illa behandlad, menar du? Ja. Ja. Kränkt är ju dagens samhällets ord, va? Mm. Kränkt kan man säga. Vi... Se till att du är rätt nu med kablarna, va? Som den sitter rätt från vänster till höger, va? För att, ja. Man sätter ju... sätter de i olika... Du har olika färger på kablarna. Mm. De ska ju sättas i rätt följd då. Mm. Så då har vi den här lilla lappen här då, som vi nyttjar. Ja. Vänta nu, så kan du visa den i kameran när du har rätt följd nu. Så vrider du lite på ditt handled. Så ja, kolla där. Och så tar du bort din hand. Helvete. Så ja, snyggt. Tack. Vad är det nu då? Nu sätter jag på den här. Har du klippt av den nu så att alla är lika raka? Yes. Bra. Så nu har jag då satt på den här skyddshylsan som håller ihop grejerna. Det sitter ju spår inuti den här då. Mm, just det. Så att de hamnar på rätt ställe sen. Det hade ju varit tråkigt om vi satte fel kabel i. För då funkar inte någonting, eller? Eller hur blir det då? Det blir kortslutning oftast. Oh, fan. Och det resulterar i att man får helt enkelt inget internetmottagning, eller? Precis. Okay. Det kommer inte fram data ur kabeln helt enkelt. Okej. Okay. Freeze.
Ja. Så kan man göra. Det blir fel. Har du följt Johnny Depp-rättegången något mer? Jag har inte hört så mycket mer sen de gjorde den här synliga då. Och att hon, eller de flesta har väl, tycker väl att hon har gjort bort sig fullständigt. Det verkar ju så än så länge. Ja. Mm. Men man vet ju aldrig med USA. Man gör inte det. Plötsligt händer det och så kanske det helt plötsligt är något helt annat som är på gång istället. Ja. Så, då har vi lite skärm kvar där då. Nu satte du på den här gyllene delen. Den gyllene grejen här, ja. Mm. Så måste vi klippa bort skärmen då. Jajamän. Och sen så sätter vi dit den där då. Själva greppet? Ja. Så. Men det är väl vackert eller? Ja. Jag hoppas att den fungerar bra. Det kan vi ju se. Har ni en testapparatur kvar? Jag tror att Hossam har den. Spränger vi inte och hämtar den. Krimpar den då så att det blir kontakt i grejerna. Och då, vad händer då om ni gör, när ni gör detta? Ska vi se. Så måste det bli då. Så. Jag förklarar att vi har ett skit på det här egentligen. Ja, det här gör vi för hand nu. Det ska, brukar vi inte göra utan vi har en maskin. Som gör vad? Klämmer åt här då, precis som jag gör nu. Okej. Okay. Det innebär egentligen att här nu som jag precis har tryckt ihop. Mm. Det är räfflat där. Okej. Okay. Så den trycker upp här då, plastgrejerna som är här. Så att det trycks åt och skär ner kan man säga, liksom, så att det blir kontakter mellan dem. Så jag vet inte, kan du zooma? Så att kablarna får kontakt med metall, ja. Med det gyllene, ja. Med de här kontakterna? För om man tittar, om man jämför med de här, så ser du här, de guldiga grejerna som sitter där, de är intryckta där. Ja, just det. Ja, det är faktiskt skillnad nu. Ja. Ja. Och det är först då den faktiskt fungerar? Ja. Okay. Det är då, för det är då den har, då har kablarna kontakt med den yttre delen då. Mm. Annars så skulle det liksom bara bli ingenting. Ja, det blir liksom ett vakuum. Ja, okej. Okay. Det är bra. Nu ser jag så att det är rätt. Så. Så, då ska vi se om det här faktiskt fungerar också. Ja, men gör det. Här ser vi då att alla kontakter, det lyser då. Yes. Plus att det står PS där då. Ja, precis. Så detta betyder helt enkelt då att den här nätverkskabeln gör det den ska. Underbart. Och att vi kan skicka den till, till kunden då. Skönt. Jättebra. Och det var ju detta du gjorde förut också. Ska den också iväg? Det kanske kan vara så, ja. Jag blir inte ledsen om det inte blir det. Men, för jag var inte riktigt nöjd med min clippings på aluminiumfolien, det ser man ju sen.
på här. Amen. Då ser man ju hur aluminiumfolie, och då, det såg lite russigt ut, så det är okej. Men jag tror det är en övningsfråga. Det är en jättemycket övningsgrej. Allting vi gör här handlar ju egentligen om att göra om det hela tiden liksom, så att det blir bra gjort. Ja. Bra. Ja. Då tackar vi. Något att tillägga? Nej. Ja. Toppen. Ha det gött. Ha det gött. Hej. Välkomna till. Hur kan ni jobba så här? Fuck. Sen glömde du att fråga mig idag vad vi gör för kabel idag, Alexander. Ja. Vad gör vi för kabel här idag? Jo, Alexander, ska jag berätta för dig. Vi gör en CAT8 nätverkskabel idag. Det är bra. Ja. Varandra. Ja, det här känns jävligt bra just nu kan jag säga. Det ska inte vara så skönt va? Nej. Så om jag ger dig så här. Om du trycker på räckknappen där. Och så går jag bara ner och slänger minneskortet. Nu klämmer jag. Får du nästa också? Det här är alltså Max. Har jag nästa? Max? Det hade jag här någonstans. Det här. Då ska vi testa här. Jag hämtar det. Ja, herregud, han skulle ju ta med sig den. Jag pausar här så länge. Stoppa in den där. Okej. Stoppar jag in den på andra sidan. Jävla skit. Så. Testar vi. Wow. Godkänd! Tills vidare. Stort grattis Max, du får lov att göra nätverkskabeln.